Jag vet vem du är. Du är den där rövardottern som rämnar i skogen. Och du då? Vem är du? Jag är Birk Borkason. Du ljuger, Ronja! Borka har väl ingen pojk? Kampen mellan dig och Borka, den vinner ju du, din oxe. Mattis, vad är det du har tagit utan att fråga? Varför då?